Idag har jag en liten överraskning till Henrik Mittelman, levererad med Postnord. Vi ska prata om gåsen som flyger, eller hur Henrik? Ja, gåsens år, från teflon till gås, som vi ju nämnde förra veckan, men det kanske är ännu mer korrekt nu. Henrik Mittelman sitter där, jag vill veta var. Gabriel Mellqvist heter jag, det här är Börser. Var är du Henrik? Jag ser en disktrasa, jag ser en champagneflaska i bakgrunden. Jag är i en fin poddstudio i Frankrike och du befinner dig på en redaktion i Stockholm, säger jag. På arbetsplatsen som jag brukar. Jag är trött på att åka utomlands och bli sjuk. Jag vill vara hemma i Luthers anletet svett. Och detta är Börssurr, avsnitt 82 om jag räknar rätt. Och Gabriel Mellqvist är mannen med mustaschen och själv är jag Henrik Mittelman. Jag har redan sagt vad vi heter. Jag sa ju det innan vi rullade vignetten, om någon hade missat det. Ja. Okej, men jag tänker men nu vet folk. Jag lyssnar inte. Året har börjat otroligt starkt får vi väl säga. Vi bandade ju en podd direkt efter att nyårsraketerna smält av. I onsdags smällde Stockholmsbörsen på ett makalöst sätt. Det var liksom minst ett dussin bolag som var upp över 4%. Atlas Copco och AstraZeneca var upp 4-5% var. Alltså de stora jättarna på Stockholmsbörsen som inte ska röra sig så här. Det fanns ett förvärv i Atlas, det fanns en rekhöjning och en fas 3-studie i Astra, men det är någonting annat som ligger bakom, tror jag. Förunderligt tycker jag. Jag håller med. Gåsens år, från teflon till gås. Då blev man lite orolig. Jag tänkte på det idag när jag läste om en av de största pessimisterna som sa att han tror ändå på att första halvåret kommer bli riktigt, riktigt bra. Och då tänker man, är det kanske gåsens år fram till Morten Gås? Ja, så kanske. Det brukar ju vara ett tråkigt slut för många yes. Ja. Men just nu det inträffade den 10 november. Det låter ju väldigt sent, men pessimisterna tror ju på någon slags blow-off top. Att det här är slutspurten i ett ohållbart rally och sen kommer skuld och elände att dra ner oss. Eller Donald Trumps expansiva nya giv kanske att dra ner oss i klaveret rejält. Det låter vi vara osagt. Vi har ju haft lite fel förut så vi ska ju vara ödmjuka. Och så blir det ju. Alla skeptiker tystas av börsuppgång. Det är lite spännande det här som vi såg under onsdagen, denna otroligt fina börsdag. Som du nämner, Atlas Copco, storbolag som lyfter, förvisso med lite affärer, men det känns mer som en ursäkt liksom, än en riktig katalysator. Småbolagen, det återstår att se. Men fastigheterna gick faktiskt lite bättre än börsindex. Vimian var vinnaren upp över 8% och jag vet inte vad för nyhet. Jag tyckte det var lite fascinerande tycker jag. Inte bara aktier var ju upp, eller hur? Vad var mer upp? Guld. Silver. Och silver och sånt. Nu har ju guld och silver faktiskt rekylerat ner lite grann när vi spelar in det här. Men vi pratade ju om detta i Börslunch. Christian Kopfer påpekade det ovanliga att de här sakerna rör sig i tandem. Jag tänkte vi ska lyssna på ett litet klipp. Alltså titta på guld och silver då, det är ju i normala fall är det typ motvallsråvaror, va? Att de går till rekordnivåer typ exakt samtidigt som koppar är på rekord. Det händer inte ofta kan jag säga, och samtidigt som börsen är på rekord. För det är ju lite så, alltså den dagen när Trump hade den här berömda griffeltavlan med, jag tror det var 100 länder eller något sånt där man annonserade tullar på allt. Så gick ju guldpriset upp till rekord den dagen. Och medan andra börsen rasade och andra råvaror gick ner kraftigt. Vilket var logiskt. Men nu går det ju ihop. Börsen på all time high och guld på all time high. Det är ju egentligen en rejäl mismatch. Vad säger du om det, Henrik? Ja, men jag håller med. Det är otroligt intressant. Jag tycker han är väldigt välformulerad och han sätter ju fingret på någonting som är ganska märkligt. Alltså börsen lyfter för att det är guld och gröna skogar där framme. Guldet, på grund av någon sorts oro för någonting.
Möjligen så stämmer det ju i resonemanget vi hade blow-off-topp på något sätt. Börsen är halvårs framåt inriktad och i närtid ser det bra ut så aktier ska upp. På lång sikt ser det för jäkligt ut för att det är så mycket skuld och elände som jag var inne på tidigare och därför ska guldet upp. Det finns en misstro mot systemet och just nu kan båda gå hand i hand uppåt på något sätt. Det är Lite konstigt. Det är den bästa av världarna, gåsen flyger. Gåsen flyger, som Gåsen den isländska, kommer du ihåg det? Den isländska hämnddramat från 80-talet. Hette den verkligen Gåsen flyger? Ja, det var en actionfilm av någon stackars viking som fick åka till Irland, kom tillbaka som en fullvärdig krigare och här hämnades på de som hade gjort honom och familjen orätt. Och du är säker på att den heter... Raffnin flyger heter den, Gåsen flyger på svenska. Aha, fantastiskt. Nej, det kommer jag inte ihåg. Korpen flyger kanske. Korpen flyger, det är en jävla skillnad mellan en gås och en korp. Hök och duva då, brukar vi prata om i ekonomisammanhang. Det kom en KPI-siffra på morgonen, en snabb KPI denna torsdag när vi spelar in som vanligt, fredag när ni lyssnar. Och den var mjuk och inflationen ska ner, Henrik. Ja, exakt. 2,1% var siffran från 2,3 och förväntningarna låg på 2,3, så lite lägre än väntat. Och då jublar ju naturligtvis alla och tänker att nu kommer det fler räntesänkningar. Ja, vi har fortfarande inflation lite över målet och vi har en ränta på 1,75, så vi har en så kallad negativ real ränta. Från gås till korp till duva till höken Henrik Mittelman alltså. Ja, men vi har ett räntebesked, vad är det, den 29 januari. Det skulle väl ändå överraska ifall det blir räntesänkningar till. Alltså lite, det är inte så att 1,75% ränta är någon sorts åtstramande nivå. Ja, men alltså, jag tycker det känns fel i maggropen att säga det, men det känns ju ändå som att bilden nu blir allt mer utbredd av att inflationstrycket faktiskt är på väg neråt, åtminstone i det korta perspektivet. Och då kanske det räcker med att man signalerar något lite mer duvaktigt och att en räntesänkning kanske i alla fall finns på bordet i år. För just nu när vi går in i det här året så är ju snarare så att storbankerna tror på någon slags höjning i slutet av året eller nästa år. Om det försvinner och det snarare blir så att vi kanske har en sänkning framför oss, så tror jag det skulle innebära en temperaturskillnad och ytterligare hopp för den som tror att konsumenten ska hämta sig. Och fastigheter som ska lyfta, för det är väl också en del av konsensus-traden. Småbolag och fastigheter ska upp, säger alla. Ja, det säger alla. Jag vill återkomma, jag har lite småbolagsspaning, men jag undrar, du sa ju förra gången att vi ser verkliga tecken på att det faktiskt vänder för konsumenten. Kommer du ihåg att jag smsade dig och frågade liksom, vilka är de här verkliga tecknen? Har du gjort din hemläxa? Har du tagit reda på något konkret som jag faktiskt kan tro på? Nej, jag bara killgissar. Nej, men detaljhandeln är ju upp. Det får vi inte glömma. Alltså detaljhandeln är upp 5,5% på årsbasis. Så där har det ju verkligen hänt någonting. Sällanköpsvaror köps i högre utsträckning. Och vi noterar till exempel att Skistar säljer fler och mer. Nej, det gör de inte. Nej. Jo, du. Nej du, bokningsläget var ju flat i rapporten. Ja, men på SEBs stora seminarium i Köpenhamn som äger rum nu. Har du hört något därifrån som äger rum nu som inte jag får komma på? Exakt. Nej, men vår egen spejare där, en investerare, han mässade mig att Stefan Sjöström var ganska optimistisk och förhoppningsfull, går mot högsta aktiviteten från öppet 150 dagar per år till 250. Nej, alltså att Stefan Sjöstrand är optimist. Jag älskar Stefan Sjöstrand, verkligen. Men att han är optimistisk är inte mycket av... Det är väl snarare strukturell sanning än en konjunktursignal. Däremot samma spejare, han menade att Embracer var en likvaka. Intressant. Folk vill inte gå på Embracers dragning längre. Nej, alltså tänk så upphaussat det bolaget var. Rummet som var fullast på alla seminarier. Ja. Och nu är det en likvaka och min spejare skickade en gif på en man som sticker in en kniv i magen. Jag tror att man ska köpa Embracer då. Jag tror man ska köpa på tomma konferenslokaler och sälja på fulla möjligen.
Det är väldigt intressant och det är ju detta som är kärnan i allting vi har pratat om de senaste veckorna. I gåsens år, alla är optimister. Till och med en riktig pessimist har vänt runt och blivit pratar om halvår nu som kommer att bli bra. Alltså, alla är optimister, alla tror på framtiden. Det är svårt att inte bli lite orolig. Jag vill notera en tillgång som faktiskt inte går bra. Vi pratade om att gulden och börsen går bra. Bitcoin har faktiskt inte gått så bra ens i början. Jag pratade om det i förra podden att det kanske lyfter efter årsskiftet. Det har det inte riktigt gjort. Bitcoin är upp 2,6% hittills i år på torsdag morgon alltså. Och det får väl ändå ses som lite mjäkigt för tanke på att det är Bitcoin vi snackar om. Däremot är XRP eller Ripple den stora vinnaren upp 15% i år och året är ju ungt. Det här är en kryptovaluta som förknippas med stablecoins och som tagit sig över vissa regulatoriska trösklar i USA. Jag ska inte prata mer om krypto men ville nämna det här eftersom det ligger i en bred trend. Ja, och i den breda trenden ligger också att mer och mer av passiva investeringar. ETFer, när vi nu sammanfattar 2025, var större inflöden, ingen direkt överraskning, men också att indexfonder återigen har slagit aktivt förvaltade fonder ganska så rejält. När det gäller flöden, alltså pengar in i passivt? Både i flöden och i performance. Så att de aktivt förvaltade fonderna har återigen misslyckats överlag. Inte alla såklart. Men indexfonderna slår de aktivt förvaltade. Återigen. Jag är väldigt kluven över detta. Det positiva är ju att vi kan alltså köpa billiga passivt förvaltade fonder och som sparare slippa avgifter och få bättre avkastning. Ja. Men jag har ju också ett jobb att sköta som programledare för Börslunch och det bygger ju på att det finns aktiva förvaltare som kan komma och snacka aktier. Det undergräver ju lite hela vår existens, vår berättigande, Henrik. Särskilt mitt. Nej, men jag håller med. Visst gör det. Vi behöver illusionen av att aktiva förvaltare faktiskt bidrar med någonting. Jo, men det är bättre odds, bättre möjligheter att skapa någon form av avkastning genom att köpa enskilda aktier än att spela på hästar. Men det är ännu bättre att satsa på ETFer. Går vi tillbaka de senaste decennierna så har ju indexfonder slagit aktivt investerade fonder rejält. Jag tror i USA, de som trackar S&P 500, där är det 90% av fonderna som har underperformat under de senaste 10 åren. Då kan vi sluta snacka aktier och bara snacka vad vi gör, vad det är för champagne i flaskan bakom det och vad du gör med disktrasan efter sändning. Ja, men det tar vi efter. Men du har helt rätt. Vi kanske mer skulle prata om det. Vad är det för någonting? Exakt. Jag tänkte nu byter vi till något lite mer uppfriskande. Ja. Det här kom på Postnord, det hämtade igår på Coop, eller Rörelsen som borgerligt röstande vänner kallar Coop för. Säger du Rörelsen om du handlar på Coop? Nej, jag ska börja göra det. Kollektivförakt. Och i det här paketet låg de här 2. Och det står God Jul. Och den anonyma avsändare. Vet du vad jag tror att det är? Nej. Jag tror att det är våra fans som har skickat en Aladdin-ask. Alltså, bra. Så trevligt. Jättetrevligt tycker jag. Det var ju fantastiskt. Det var någon som hörde av sig, och nu minns jag inte namnet på vederbörande som jag vill tacka, som hade hittat väldigt billig Aladdin i någon mindre svensk stad. Och inte därmed... Ica för de rika, där jag då lyckades hitta en ask för 142 kronor. Och det här är alltså programledandets privilegium att man får inte en utan 2 Aladdin-askar kostnadsfritt skickade utav galna fans till Börsur. Alltså, det här är stort. Det här är första gången. Det känns väldigt stort. Ja, stort tack. Kommer du äta upp båda eller får jag en sen när jag tycker du kan göra anspråk på en i alla fall. Ja. Vi ses nästa vecka. Jag swishar någonstans mellan 49 och 149 kronor. Beroende på inköpsorten. Nej, jag vill äta upp den.
Det är faktiskt fredag när man lyssnar på den här podden och på fredagar kommer, eller på den fredagen, alltså idag, kommer jobbsiffran i USA. Ja. Och det är lite kul för nu är vi tillbaka till det vanliga på något sätt. Vi får statistik, myndigheterna är öppna, alla är glada. Eftersom det här är framtid för oss så vet vi inte hur siffran ser ut, men Bank of America har gjort, eller deras institut som är en researchorganisation, skriver i en rapport som jag fick idag att jobbmarknaden i USA fortfarande verkar vara i lite low hire, low fire mode, alltså lite avvaktande, men det pågår någon slags återhämtning i jobbtillväxten. Det här kan föreslå att den värsta svackan i den amerikanska ekonomin faktiskt ligger bakom oss. Alltså den svaga amerikanska konsumenten. Intressant tycker jag. Ja, det är det. Vi har fått lite på marginalen bättre siffror den senaste veckan sedan vi började få lite mer statistik. Väldigt spännande. Apropå global konsument kan vi nämna att Uniqlo-ägaren Fast Retailing och H&M-konkurrenter rapporterade starkt på torsdag morgon. Så det skulle kunna vara ytterligare en pusselbit för någon slags global konsument. Men det är svårt att veta var man ska hitta tilltron där eftersom det är ett så stort globalt bolag. En intressant trend är att fler tar upp de negativa aspekterna av AI. Tidigare har ju, och börsen fortsätter ju att gå starkt på AI för att AI kommer att frälsa världen, och det är väl lite det som jag har varit inne på och trott på och tror fortfarande på många sätt och vis. Men jag märker att det liksom börjar surras på sina håll. Viss tveksamhet. Är de här investeringarna verkligen värda sitt pris? Och även lite sådär mänskligt. Coca-Cola som ju är vana vid att göra, eller man är van vid att se väldigt fin julreklam från dem. Nu de senaste 2 åren har de välkända reklamfilmerna gjorts med AI. Och det är inte bara lastbilarna utan även djuren och sådär. Och det var någon som skrev att på YouTube att det här väcker inget annat än död och ensamhet. Man blev inte törstig av det. Tråkigt. Nej, död och ensam. Man blir törstig i det korta perspektivet, va? Ja, jag med. Men det var ändå lite spännande. Och sen så vill jag slå ett slag för Emma Frans som blir intervjuad i Sikt, den nya podden som EFN har. Och hon har även skrivit i skriften Sikt nummer 4. Och där hon... Jag tycker hon för ett väldigt intressant resonemang om AI och kanske också att vikten av att man inte bara låter sig förföras av AI utan att man ändå någonstans tränar upp sin hjärna genom att läsa och skriva och göra saker och ting själv. Det här har jag sagt till dig sedan dag 1, Henrik. Men nu bara när Emma Frans säger det, då lyssnar du minsann. Jag lyssnar bara på Emma Frans. Hon verkar väldigt bra. Ja, det håller jag med om. Och Sikt är väldigt läsvärd. Ja. Jag ska snart slå ett slag för den gamla... Och podden, glöm inte podden. Nej, vi borde haft ett klipp där. Jag har tagit ut ett klipp från den andra podden istället, Världsekonomin, som jag ständigt slår ett slag för. Innan vi lämnar börsen helt så vill jag nämna en datapunkt jag läste i Datatrek som jag brukar läsa analyser från, och de skriver att inga sådana här statistiska mönster är ju helt bergsäkra, men historiken visar att om S&P 500 går bra i januari så brukar det leda till starka resultat på börsen för hela året överlag. Vi får se hur det blir med det. En lag, vi tycker om lagar, är det en garanti eller en prognos? Ja, eller ännu en spaning. Amerikaner älskar historiska körningar och mönster. Jag vet inte hur bra de är att förutsäga framtiden. Tomterallyt som jag brukar prata om får vi nog lägga på historiens skräphög nu. För nu på 3:e året på raken så blev det inget tomterally. Det ska vara dåligt då, men förra året var inget dåligt och i år får vi se. Exakt. Det är mellanårsval, det är ett annat historiskt mönster då. När det är mellanårsval så brukar det bli bra, för då vill Trump som nu är president, eller den som är president, vill fjäska för väljarna och införa liksom härliga tider. Och
ett led. Trump har ju tagit bort tullar på möbler. Han har pratat om att hindra institutionella investerare från att placera i villor för att liksom göra den marknaden öppen och gjort en massa sådana utspel. Men det viktigaste, och vi pratade om inflationen nyss, det är nog att han verkligen bestämt på att han vill få ner oljepriset till $50 per fat. Och det här går emot min återkommande felaktiga prognos om att oljepriset ska upp och att marknaden inte prissätter risk ordentligt. Trump vill något annat och han har hittills fått rätt. Och han har ju på ett sällsynt ogenerat sätt inte invaderat men gjort en kidnappning eller en arrestering eller en gripning i Venezuela som jag inte tänkte vi ska prata så mycket om. Men vår systerpodd, Världsekonomin, gjorde det och det lät bland annat så här. Vi får börja ändå i den här Don Rowe-doktrinen är ordet i internationell affärspress och har varit det den senaste veckan. Trump sa det här väldigt nöjt att det här har blivit ett begrepp och det syftar ju förstås på vad, Claes? Ja, men det går ju tillbaka till, ska vi se om vi får allting rätt här, James Monroe som var president under första halvan av 1800-talet. Och jag tror att doktrinen som han då kom med var väl 1823. Så det är långt tillbaka i amerikansk historia. Och han sa väl egentligen, du får rätta mig här, men han sa väl egentligen att vi tar på oss rätten att styra och ställa lite grann i Syd- och Centralamerika. Och europeer ska inte lägga sig i. Och den var ju tydligt riktad till europeer som ju såklart hade koloniserat. Britterna främst kanske. Kanske var britterna främst. Och det här resonemanget om Monroe-doktrinen då, eller Don Rowe-doktrinen, det förstärktes senare av Teddy Roosevelt, alltså rätten att USA får bestämma i hela Amerika, nord och syd. Och Donald Trump får gå tillbaka till 1800-talet igen och det tycker han om. Han tycker ju om forna tiders glans på många sätt. Långt resonemang i världsekonomin om geopolitiska och makroekonomiska implikationer av Venezuela. Har du någon Venezuela-spaning, Henrik? Vi hade det förra veckan innan den här operationen inleddes och det var ju att Venezuela var den bästa börsen under hela 2025. Och den har blivit ännu bättre för den har ju rusat på det här. Exakt. Och det är ju naturligtvis inte inflationsjusterat. Och Gabriel Mellqvists tolkning, nyårsspaning, det var ju att det verkar väldigt, väldigt bra att göra som Venezuela för att vinna de tävlingarna. Jag sa ju faktiskt för flera poddar sedan att Trump skulle in i Venezuela och Colombia skulle dras in i det här på något sätt. Så har det inte blivit än, även om Trump pratar mycket om Colombia och det finns en risk där. Fast de verkar ändå vara lite mer kompisar. Han bjöd ju in presidenten till Vita huset. De ska träffas på något sätt även ifall det inte är något datum fastställt. Jag tror att man blir lite mer vänskapligt sinnad. Det var ju ändå smart av Donald Trump. Jag vill inte hylla det här, men det gick ju väldigt fort. Och han var liksom in och ut och tog dummisen, får vi ändå säga att Nicolás Maduro var. Och den nya presidenten verkar ju tämligen samarbetsvillig. Och jag antar att Colombias president också blev mycket mer samarbetsvillig efter det här. Det har nog en avskräckande effekt. Än så länge är det ju en stor framgång. Jag skulle gissa att det har en viss avskräckande effekt. Men man kommer tillbaka till det mellanårsvalet som du nämnde som ju äger rum i november. Det kommer att fläskas på något sådant inför detta val. Nu försöker man få ner oljepriset och man kan ju fundera på hur rätt den strategin är. Oljan är ju viktig, bensinpriset är viktigt för konsumenterna i USA inte minst. Samtidigt är ju USA redan liksom det största oljelandet i världen. Men i varje fall, lite extra olja skadar väl inte för att få ner priset. Men sen tvingar man in en ny Fed-direktion, ny Fed-ordförande, vem vet som kanske toksänker räntor. Han ska boosta allt just nu. Ja, han kör det varmt, run it hot. Och sen dessutom, det är en otrolig risk i att boosta allt på samma gång. Och det struntar Trump i och det struntar börsen i just nu i alla fall. Ja. Men inte guldet. Och sen har han blivit mycket mer geopolitiskt expansiv och visar att han är beredd att invadera eller göra saker som
kanske borde vara olagligt. Min mamma frågade mig när det här Venezuela-nyheterna utvecklades efter nyår. Och så här, får man göra så här? Och det tror jag många undrar, får man göra så? Min bild är att man får det, att det inte finns någon geopolitisk, alltså någon internationell rätt i någon egentlig bemärkelse. Kan man göra saker, är man stark så får man göra saker. Men det här skickar väl ut en signal till andra världsledare att man får göra saker om man kan. Lite den känslan för mig. Det där med America first verkar vara lite bortglömt. Han skulle ju bli en ganska isolationistisk president, så blev han inte. Ja, fast å andra sidan, om han tar, det han verkar göra är ju beslagta oljetillgångar från andra länder, och det är väl America first att ta saker från andra och ge dem till Amerika. Ja, det är sant. Det är sant. Det han gör annorlunda än George Bush, och det här är väl kanske en sliten spaning, det är ju att han inte bytte ut regeringen, utan han låter den gamla regimen puttra på. Han låtsas liksom inte att han är där för att främja demokrati och frihet som George W. Bush gjorde i Irak, utan istället han struntar i vem som är chef i det här landet eller om de får rösta eller inte. Bara han får ta oljan. Han är helt ogenerad, det är ju ändå transparent på något sätt, kan man ju möjligen tycka. Den nya presidenten blir någon sorts vd, medan Donald Trump ändå alltid är styrelseordförande. Ja, så skulle jag absolut säga. Eller största ägare. Och så byter han president. Jag läste en väldigt intressant artikel i Wall Street Journal idag om det växande... Är jag vd och du styrelseordförande, eller hur funkar det mellan oss? Jag vet inte. Du är åtminstone Chief Operating Officer. Och du är vd och ordförande alltså? Jag fortsätter, herr ordförande. Jag är din assistent. Att en växande företeelse är dessa så kallade family offices. Och det har vi noterat flera gånger tidigare, och det är inget helt nytt. Men trenden har liksom accelererat. Jag lyssnar, min radioapp råkar gå på. Trenden har accelererat, förlåt. Vad sa du? Din radioapparat, sa du det? Ja, radioapp sa jag, inte apparat. Typiskt det. Och kolla, nu kom en hund in här, det var väldigt intressant. Jäklar, hej vovven. Disktrasa, realism, en hund, en app som går på börser. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga här nu. Hej vovven. Kan du inte berätta om... Men jag måste ju få ut hunden här. Det är inte nej, du är ju en djurvän. Ja. Den kan väl gå där. Okej. Jag tar ut hunden där. Nej, men det verkar lugnt. Den verkar gå ut av sig själv. Det var ju bra. Family offices, växande företeelse, acceleration i volym pengar som förvaltas av dessa vad ska vi kalla på svenska? Familjekontor, verkar lite löjligt. Vi säger family office tills vidare, men jag gillar det inte. Ja. Men den i varje fall, volymen pengar är upp nu till 5,5 trillion dollars. Alltså vad blir det? 5,5 på svenska biljoner. Exakt. Det är 67% upp på 5 år enligt Deloitte. Och vad spelar detta för roll? Jo, det spelar väl kanske lite roll att kanske ändå, det här är ju människor, väldigt välbärgade personer, släkter, familjer som har gjort sig en hacka. Och de behöver inte svara för någon annan. De behöver inte vara lika oroliga, eller om man ska vara lite elak, lika ängsliga som vanliga fonder måste vara. För en vanlig fond ska ju rapportera antingen varje dag eller en gång i månaden eller en gång i kvartalet. Och då måste man berätta vilka misstag man har gjort eller inte. De här family offices kan ju vara ganska långsiktiga på ett bra sätt, tror jag. Jag är skeptisk. Jag tror att du beskrev ju precis att det var svårt för aktiva förvaltare att utklassa passiva ETFer. Jag förstår inte varför Family Office skulle lyckas bättre. Det här är ju bara ett sätt att slippa redovisa sin performance, alltså sin avkastning, på det här plågsamma sättet som visar hur svårt det faktiskt är att överklassa eller utklassa börsen. Det är lite bekvämare att jobba i en avskild miljö, och det stämmer ju att man kan ta längre bets och vara lite mer långsiktig i och för sig. Men jag undrar om inte det här bara är ett trendskifte för att slippa visa sin nakna byk. Jo, men det tror jag. Man slipper det, men kanske också att man inte blir lika exponerad mot kortsiktighet. Alltså de skulle kunna
var mer intresserade av infrastruktur eller kanske fastigheter också. Men då mer i form av direktägande. Jag tror det finns anledning att återkomma till den här trenden. Ja, de slipper utflöden förhoppningsvis så länge man inte har nu har vi hållit på en halvtimme, vad fort det går. Så länge man inte gör stora misstag eller har en väldigt excentrisk miljardär som blir arg och drar sig ur. Det här hände ju vår vän Vegard Söranet som kör en norsk investeringsfirma som heter Aternum med en färgstark norsk miljardär som grundplåt. Den grundplåten drog och det var jobbigt för Vegard, men han kom tillbaka. Vet du vad bilfetma är? Nej, har vi inte skrivit om det? Hade vi inte en artikel om bilfetma? Ja, du har helt rätt. Håkan Mattsson, eller? Ja, det är Håkan Mattsson, vår favorit. Bilkrönikör, legend. Tidigare Dagens Industri i massor med år och nu på precis som Henrik Mittelman, legenden. Och Gabriel Mellqvist som också kommer från Dagens Industri. Men han skriver nu vad kan man kalla det? Bilkrönikor, han skriver väldigt läsvärda biltexter i Finansmagasinet på EFN.se. Och jag tycker liksom all cred till honom att han till och med får mig att läsa eftersom jag är hyggligt ointresserad av bilar. Men nu skrev han här i veckan om bilfetma och det kommer sig av att det handlar inte om att de som kör bilen blir feta, det kanske de också blir, men det löser ju Novo Nordisk och Eli Lilly. Men att bilarna blir så mycket fetare, de väger så mycket mer. Basversionen av en Porsche som kom ut, en eldriven Porsche Cayenne som lanserades här om veckan, har en vikt på 2,5 ton. Jag tror en bil vägde 1 ton, det var en sån gammal regel när jag växte upp. Exakt. Enbart batteriet i den här Porsche Cayenne väger nästan lika mycket som hela Porsche 356 från 1951. Jätteintressant. Det blir någon sorts bilfetma. De blir också dyrare, markant dyrare förstås. Dyrare och tyngre, mera bil på våra vägar. Det är kul att du nämnde Novo Nordisk, vi ska inte prata om det, men den är upp 18% på en månad. Verkar verkligen ha hittat formen igen. Och då är det ju tabletterna som man hoppas på, att man slipper ta den där sprutan. Men jag pratade med en klok person som menar att det är nog så att tröskeln är lägre för potentiella patienter eller konsumenter om man bara behöver ta ett piller istället för spruta. Men de där nya sprutorna är tydligen så tunna som man knappt känner det i magen. När man stoppar jag tror att det är ganska lätt, det är en liten penna som man stoppar in snabbt så att det inte är så farligt. Men jag tror också mycket handlar om perception och okunniga investerare som du och jag som tycker att tabletter låter helt rätt, nu kör vi. Och så vänder det på en ändå mycket lägre värdering efter en långtidssvacka. Kul ändå, tycker jag. Ja. Det kom ett läsarbrev. De senaste månaderna pratar alla om småbolagens återkomst. Jag ska säga att ingen podd har definierat vad man egentligen menar. Det kanske är helt självklart. Kanske bara jag som är amatör som inte fattar. Skriver brevskrivaren. Dels så kan vi notera att hittills i år så har småbolagen inte hämtat sig. Vi inledde i programmet med att prata om jättarna som rusat. Jag var tvungen att googla, jag blev osäker själv och som vanligt när jag googlar så kommer Elin Wiker till min undsättning och berättar att de allra flesta förvaltare styrs av Carnegie småbolagsindex och den definitionen. Men det finns många varianter där ute. Stockholmsbörsen alltså har ju en definition, för det finns ju ett small cap, large cap och mid cap på börsen. Bolag som ligger på small cap-listan, om vi får kalla den så, eller i det segmentet, har ett marknadsvärde under 1,5 miljard kronor. Ganska små bolag. I princip är det så små bolag att vi inte brukar vilja prata om dem i börslunch för att vi är rädda för att röra kurser och skapa oreda. Men småbolagsfonder följer ju inte alls de här reglerna, utan ofta är det bolag som är mindre än 1% av börsens värde, vilket betyder att de kan vara värda upp till i runda slängar 140 miljarder kronor. Det är alltså betydligt större än de här i princip microcap-bolag som vi pratar om man tittar på börsens definition. Och intressant att det finns två så olika syn på de här, på vad småbolag egentligen är. Men och det har väl funnits någon annan definition om 10 miljarder dollar?
Ja, det skulle ju passa ganska bra om vi har upp till 140 miljarder kronor, 10 miljarder dollar, 100 miljarder kronor som någon slags... Det som fascinerar mig är att det här blir väldigt stora bolag. Ja! Men det är därför jag tycker det var så otroligt bra, den här brevskrivaren som noterar detta. Jag har hela tiden tänkt att det är absolut inte de här small cap, de som du talar om, de här under 1,5 miljard. För de lever liksom lite sitt eget liv sådär. Men jag har tänkt mig den här definitionen, alltså någonstans där under 80 miljarder kronor eller någonting. Men då hamnar liksom typ Securitas hamnar precis på gränsen och det är ju svårt att se, vad har Securitas, har de 300 000 anställda? Hur detta ska kunna vara ett litet bolag. Det är väldigt absurt. Och Securitas är till och med en favorit bland småbolagsförvaltare eftersom det ses som en bankomat, en likvid aktie som man får ha som småbolagsförvaltare, och får man utflöden så kan man sälja sina Securitas som det alltid går att handla i. Så det är väldigt ironiskt. Adtech som ingår i OMXS30, alltså den största storbolagslistan vi har 92 miljarder i börsvärde. Lifco har 160 och är därmed lite över den här gränsen. Men det är fascinerande hur stora bolag som ändå kan klämmas in i småbolagsdefinitionen som blir väldigt, väldigt missledande. Så det här ligger väl lite i betraktarens öga? Är det märkliga svaret från oss? Allting kan vara småbolag, det är svårt att definiera vad det är. En som protesterat mot det här är faktiskt Lotta Faxén som vi intervjuade i ett av våra förbandade julspecial till Börslunch. Ibland kan jag tycka det blir lite knepigt att man tittar på småbolag som en homogen grupp, för det är väldigt många olika typer av bolag inom småbolag. Så att jag passar på den frågan, men jag tror att det finns väldigt goda förutsättningar för många småbolag att ha en god utveckling under nästa år. Och vad krävs för att flödena ska komma tillbaka in i småbolagssektorn? Nu har ju småbolagsaktier gått sämre än börsen som helhet under ganska många år i rad nu. Och det är ganska många som har sålt av den anledningen också. Men det är då som det brukar vara läge att vända. Att när det gör som mest ont, då ska man köpa istället för att sälja. Och 3 småbolag som du helst köper inför kommande år. Ja, men nu har jag valt ut en ganska bred palett av olika småbolag. Det första är ett bolag som noterades nyligen på First North och det är Arctic Falls. Aktien har gått jättebra sedan noteringen, men jag tror att det finns ganska mycket krut både för den under 2026 och under kommande år, utan det är en långsiktig investering som har gjort. De gör testbanor för däcktillverkare uppe i Älvsbyn och verkar vara ett fantastiskt fint bolag. Beskab tycker jag också är en spännande aktie för kommande år. De har lägen i Stockholms innerstad till skillnad från många av deras andra konkurrenter. Och citylägen, det finns inte så många sådana längre. Och det känns också som ett väldigt välskött företag. Om det är någonting som går fel så vet de varför. Och det sista är ett litet bett på att konjunkturen kommer komma tillbaka under 2026. Så att vi har även investerat ganska mycket i Hexpol. Där hoppas vi att bilindustrin vänder tillbaka. Aktien tycker vi är attraktivt värderad och det finns goda förutsättningar för ett bra 2026 om vi får lite bättre konjunktur. Okej, så Lotta tycker att det finns många definitioner av småbolag. Hon har några favoriter i segmentet. Vi väntar väl fortfarande på att det ska vända upp för småbolagen. Jag är själv lite fundersam. Men alla säger att nu är det tid och vi hoppas på det. Kan vi prata om jätterisken Kina? Du har ju varit i Singapore eller Shanghai, jag lär mig aldrig vilket som är vilket. Det är ju en väldig skillnad. Jag har varit i Singapore och kom hem häromdagen. Jag rapporterade ju direkt live från Singapore i förra veckans Börssurr. Live från Hotell Intercontinental. Verklighetens folk, Henrik Mittelman. Bengt Göransson, live från Wall Street. Det kommer en del av er lite äldre lyssnare och tittare att komma ihåg Bengt Göransson när han rapporterade från Wall Street. Jag och Bengt drank ofta mellanöl uppe på Upper West Side när jag bodde i New York. Men det var länge sedan jag träffade honom. Hoppas han mår bra. Fortsätt Henrik. Han pratar också skånska. Det gör han. Jag tror vi kommer från lite samma ställe. Men jag kom helt av med det. Jag började tänka på Bengt Göransson. Men de av er som nu blev väldigt intresserade, googla Bengt Göransson och hör hur han rapporterade från Wall Street.
legendarisk, den första tv-journalisten från Wall Street får man väl säga, på SVT, senare på DI och senare på Affen sväng. Färgstarka, yviga gester och målande beskrivningar av börsen. Fortsätt nu. Singapore, jag skriver om det i Finansmagasinet i veckan. Den ligger säkert ute på efn.se när ni lyssnar eller tittar på detta. Bara nämna några saker. Vi har ju talat mycket om Singapores framgångar, den är inte ny, och lärdomarna vi kan dra av det sätt som man hanterar bland annat den mer auktoritära kinesiska regimen, när man nu lockar till sig många av de här family offices som har haft sin hemvist i Hongkong, och nu lockar man över dem till Singapore. Men jag tycker också det är väldigt intressant att man har lyckats så bra med att skapa ett tryggt samhälle. Och då kan man säga att men det där är ju ingen demokrati och vi accepterar inte deras den mer paternalistiska strategin som regeringen har. Och det kan jag verkligen förstå. Men det är också fascinerande om vi inte lägger några värderingar i det, utan bara funderar på vad händer med ett samhälle där Singapores ledande mediehus, The Straits Times, under jul- och nyårshelgen toppade med 2 nyheter. Ett åtal mot en man som erkänt att han tagit droger tillsammans med en tidigare advokat. 2, en kvinna som gripits för att ha målat graffiti. Alltså ett samhälle som har så begränsad brottslighet, det skapar en sorts tillit och någonting som är väldigt, väldigt intressant och avundsvärt. Jag tycker det är fascinerande att du är en sån varm humanist när det kommer till Donald Trump. Då avskyr du auktoritära tendenser. Men när det kommer till Singapore eller Shanghai, jag lär mig aldrig vilket som är vilket. Ja, men då Shanghai är du varmt Kina. och välkomnande. Men det är också auktoritärt, kan vi väl enas om. Kina är väldigt auktoritärt. Singapore har yttrandefrihet. Alltså det här är liksom, du får inte blanda ihop det här hur som helst. Men du välkomnar auktoritära drag i alla fall i ett läge, men inte i ett annat. Nej, jag välkomnar nolltolerans mot brott. Och Singapore är väl ett utmärkt exempel på det, i den bemärkelsen att om du får böta 14 000 kronor för att du slänger skräp i parken, då blir det inget skräp i parken. Och det är intressant att se vad begränsad brottslighet gör för näringslivet. Och det är den observationen jag vill göra. Sen tror inte jag att vi ska absolut inte göra en ren copy-paste på Singapore. Men vi kanske kan ta till oss några av de delarna, även ifall vi tycker att det är lite för tillrättalagt och att man har föråldrade livsstilsnormer. Och det tycker jag definitivt att man har. Men nolltoleransen mot brott, tillit, det skapar ett ganska dynamiskt näringsliv. Det tycker jag är viktigt att ta med sig. Ja, det är svårt att argumentera mot att det är bra med låg brottslighet. Så där får jag nästan passa. Ja. Och i bakgrunden ser man Malaccasundet som ju är det mest trafikerade sundet och fraktar 1/4 av alla världens varor hit och dit. Man drar nytta av globaliseringen. Det är så trafikerat att du är tvungen att berätta om det 2 gånger, som du tog upp det i förra podden också. Ja, men utan klipp. Nu har vi klipp. Vad ser vi i klippet då? Ja, men det lägger vår producent på. Ovanpå det förstår våra jag, men ansikten. du kan väl berätta om vad som är i klippet? Nej, okej. Ja. Jag hade i klipp utan ljud. Ja, det är klipp utan ljud. Vi pratar och så surrar det lite i bakgrunden. Eller men det är helt otroligt. Tekniken Jag undrar dock, jag frågade dig förra gången om exponeringen eller beroendet av Kina, och sen dess har jag läst lite om handelskrigets inverkan på Kina. Det verkar som att kinesisk export går in i en väldigt motig fas. Det verkar som att konsumenten i Kina redan har tvekat en tid. Stålproducenter producerar för fullt och har stora lager, men
det här bygger liksom på stora stimulanser också som ska få fart på konsumtionen under 2026. Om det inte blir så kan man vara lite orolig för den kinesiska ekonomin och inte minst för att det här billiga kinesiska stålet ska letas ut i resten av världen. Jag tycker man kan lägga det till oroshärdshögen för det nya året. Det skulle också oroa oss ganska mycket. Alpine Macro skrev om Tysklands strukturella problem som vi känner till när det gäller bilar och allt vad det är. Husqvarna, gräsklippare pratar vi om. Kina är ju liksom en exportmarknad som har räddat hela svenska industrin under finanskrisen. Om den nu blir en exportmarknad istället för en importmarknad är det ett problem och om Kina mår dåligt så blir det ett annat problem. Så hur är din oroshög? Är den hög? Ja, men jag börjar bli så avtrubbad. Den är så extremt hög av Donald Trump så att jag vet inte längre om små triviala problem som Kina ens kvalar in. Nej. Sista punkten har jag tycker vi ska börja runda av nu. Men vi har ju, du har ju pratat för ett par poddar sedan om statussymboler. Ja. Och Financial Times skrev ju en artikel häromdagen om att många barn var en ny statussymbol. Och den la ut på X och en kommentator där sa att många barn är som utomhusduschar. De som har det är antingen väldigt rika eller väldigt fattiga, aldrig mitt emellan. Intressant. Vi har ju fått ny statistik från Afrika där man ju som bekant inte är lika välbärgad. Där ökar ju barnafödandet ganska dramatiskt. Afrika skulle kunna vara nya Kina, skrev Financial Times faktiskt också. Det finns många frågetecken, det har sagts många gånger förut och aldrig riktigt blivit så. Många har känt sig kallade, många har hoppats, många har blivit besvikna över afrikansk framgång. Men kanske kommer det någon gång i framtiden. Jag tänkte på det med de här bolagen, jag kommer tillbaka till din brevskrivare där, om det här med småbolag. Ja. Vad är det man tänker på? Vad är det för definition? Och uppenbarligen ligger det ju då i betraktarens öga har vi kommit fram till. Men en sak som jag har slagits av, det är att många av de bolag man pratar lite extra mycket det är alla de där bolagen som har gått ganska risigt som har ett börsvärde runt 10, 12, 13 miljarder. Är det som är liksom själva filén i småbolagsrallyt som vi ska få under 2026? Alltså, det är massor med bolag där i den genren. Ja, kanske. Jag har en annan filé. Jag tror att serieförvärvarna är filén. För att det är oxfilén som alla förvaltare älskar över allt annat. De har drabbats av stora utflöden i sina småbolagsfonder. Nu ska det vända. Om det blir så ska man köpa de här serieförvärvarna. Det kanske finns plats för flera filéer. Vilket tänker du då på? Alltså Lifco, Lagercrantz, Stibtech, Storskogen som ju faktiskt ser hyggligt värderat ut och ganska attraktivt ut i sammanhanget skulle jag säga. Och så vidare. Det finns ju hur många som helst på vår kära börs. Ja, jo. Snårskogen är ju svårt alltså med tanke på att det är så spretigt. Ja, men det är inte lika svårt längre. Det är städat, lite mera städat och lite mera billigt. Ja. Och en ny nykter ledning. Jag tycker det om man vill ta risk och hoppas på en återvändare, varför inte Snårskogen? Stackars mobbade Storskogen förtjänar ett bättre öde. Så är det. Vill du ha en riktig storbolagsrökare? Ja. Nej. Jo, men det vill jag visst. Jag bara funderade på vilken du skulle ta upp. Jag tänker kanske... Nej, säg det, förlåt. Jag läste om någonting som heter SanDisk i USA som var liksom en av förra årets verkliga vinnare. Knoppades av i början av året. Du har ju en fru som är fotograf. Hon har säkert haft sådana här små minneskort från SanDisk. Ja, det köper hon massor av. De är superdyra. Det måste vara väldigt höga marginaler. Men det är ju en del av verksamheten i SanDisk. Men det handlar mycket om andra typer av minnen och förvaring som har blivit aktualiserade utav AI-hypen förstås, kopplade till datacenter. Så att det här har blivit liksom en 500% aktie i fjol och sen rusade med 25% häromdagen. En riktig vinnare som vi inte riktigt tänkt på. Kanske kan visa avknoppningens synliggörande effekter också. Tidigare var det ett större konglomerat som hade den här verksamheten men som inte
Ingen förstod AI-hettan i det. Så knappar man av det, synliggör det och resten är historia. Exakt, och där har du tidens tecken. Det funkar även i gåsens år 2026. Börser är tillbaka om en vecka, eller hur Henrik Bitterman? Gåssurr. Fram till Morten Gås, vad sa vi nu? 10 november, det är då börsen pikar. Då ska allting ner. Ja, det är bra. En prognos lika god som någon annan. Det här blev långt, min pappa kommer knorra, men jag hoppas att några har lyssnat ända hit. Nu tar vi helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.